Nyhörna då, Djurgården. Finns inget annat avslut att ta till. Då funkar ju alltid bicykletan från någon meters håll. Ja. Sam Johnson lyckades inte i första förhinden. Jag visar Colley hur man gör. Ja, det där är ett ruggigt avslut ifrån Colley. Så han kör bicykleta uppåt. Han reagerar instinktivt här. Gustav Nilsson får inte undan bollen i första läget och sen finns det inte mycket annat att göra, känns det som. Men väldigt, väldigt vaket av Djurgårds försvarare. Ja, det är ett mycket märkligt mål.